Tjenare, tjenare! Unboxing, unboxing! Eller? God provsmakning, god provsmakning! Oj! Jaha, ni hörde hur det lät! Jag tror att det kommer bli kanon! Ja, QR på likör, pina colada, 15%, cocktail, abeis de ron cuerpo. Ja, jag ska väl ta och läsa lite om den här, då ska vi se vad det kan tänkas stå den här. Cuerpo original superior likör pina colada 15%. Pina colada är en subtil blandning av vit rom, ananas och kokos. Kommer från Nederländerna enligt Border Shop. Men från Frankrike, från en annan sida. Så var kommer den ifrån? Bra fråga. Ja. Den är i alla fall köpt på Border Shopen i Puttgarden för 93 kronor och 3 öre. Ja, det får vi nog aldrig veta. Nej, det var ju lite konstigt tyckte jag. Jag kan inte stå någonting här. Nej. Produced in Nederland står det. Alltså det står det? Mm. Jaha, ja då vet vi det, att den kommer ifrån Nederländerna i alla fall. Och inte Frankrike. Jag vet inte varför de skriver det. Försöker luras. Sådär. Ja. Så får jag be om största möjliga tystnad. Oj, vilken musik. Ja. Yeah. Ja, då ska vi se då. Oj. Mera? Nej, perfekt. Ja. Ser ut som en liten julgubbe. Ja, det vart det nästan. Flyter den här konstgjorda isbiten omkring. Det är ingen riktig isbit. Nej, det är med gel. Ja. Det luktar verkligen pina colada alltså. Ja, det gör det. Det luktar annan alltså. Mm. Det som går igenom, det är ju ananasdoften. Ja, verkligen alltså. Får se om det är den som är den som bestämmer då i den här anrättningen. Ja, i smakmen. Säg väl skål. Skål. Det var det inte. Inte ananasen som kommer fram. Det är kokosen som kommer fram. Ja, det är nog faktiskt mest kokosen. Men ananasen ligger lite där i bakgrunden så att säga. Det gör den. Absolut. Men kokossmaken, den dröjer sig kvar i smaken så att säga. Det gör den. Den här var väldigt god. Gick den att köpa fortfarande? Vad jag vet ska den fortfarande gå att köpa, ja. Och ja, om vi skulle ge ett betyg då, 1-10. Vill du att jag ska börja? Ja, du får börja. Ren som vi dricker den nu, så är det nog 6-7 kanske, men väldigt god fortfarande. Men skulle man kanske ha i lite mjölk, bara lite grann, då tror jag att det skulle bli både 9-10 på den här. Oj då. Jag tycker att den är... All sprit är ju lite bitig och jag är lite allergisk mot bitighet. Ja, fast det är ju bara 15% i alla fall. Ja, det är ganska lite, men... Ja. Jo, men jag håller med. Alltså, den kan nog säkert bli godare att blanda ut med lite mjölk. Inte många stor mängd, utan bara en liten skvätt bara. Ja, kan det vara en fjärdedel mjölk? Ja, det är nog ganska lagom, ja. Skulle jag tro. Ja, det kan vi nog rekommendera båda två. Ja, det gör vi. Den är väldigt god faktiskt. Mm. Den är väldigt god. Det här. Ja, det var väl egentligen allt. Ja. Ja. Kul att ni tittar och ha nu en riktigt, riktigt bra dag eller en riktigt, riktigt bra kväll. Och trevlig helg på er och varmt välkomna tillbaka. Skål! Skål.